är det massa som skjuter bakom mig här. Inne i hangaren. Jag ser två stycken som håller på att skjuta mot varandra, jag kanske kan lösa det. Ja. Ligger frågan? Ja, jag skiter i att dra fram till det. Nej, vi får nästan göra det. Han skjuter. Ja. Där knockar en. Ja. Kom en bil bakom oss. Ja, där då. Ja, jag fick killen. Kan han vara uppe på det taket där borta? Han stannade här borta. Jag springer mot det alltså. Ja. Jag ska springa till trädet här tänkte jag. Lägg mig ner. Var de innanför i det vita tror du? Den bilen som kom här är mot 285 typ. Mm. Jag sa dem bakom skjulet. Åt i vilken riktning så jag inte ligger och visar mig. Är de 345. Han sitter till höger om masten. Yes. Han sitter på din höga sida om den så du börjar nästan se. Ja, ah, okay. Det är en backe väg, men jag kan springa fram och kanske få läge på den. Där på höger sidan av skjulet. Yes. Han kollade mot mig förut. Nu är han kvar. Kom fram. Höger sida. Jag är innan fysiken också. Jajamän. Nu är han ute uppe. Jag ser den. Nej, skada som fan. Ja, det var du som sköt. Yes, han är jätteskadad. Ja. Men ja. Ja, jag är innanför. Han springer nu mot bakom antennen. Är det något roligt i lådan då? Nej. Par. Jag tar vid huset här. Påvåningshuset. Han kommer bli död nu. Och så fick han några andra på sig. Bil bakom oss. Yes. Kullet. Yes. Ja, oh, fuck. Jag ligger riktigt risigt till här då. Måste försöka pusha dem. Det blir röven. Och där blir jag knockad. Två stycken. Skjuter mot dig. Jag kryper mot dig. Det var han som revivar. Du kan komma och försöka reviva mig här. Hoppas att de som är kvar kör slow här nu. Jag lägger mig och bara healar här. Jag backar ner lite hitåt först. Tre kvar alltså. Den landade fan inte långt ifrån mig. Och nu är det... Jag ser dem på kullen. Jag ser dem på kullen. Längst
bort eller? Öst. Ja, jag rör mig runt här bara för att kolla. Tänker på att det är tre kvar. Tog en här. Det står de två som är kvar där borta, tror jag. Är de vid den stora stenen? Nej, de är på väg upp för kullen. Ja, jag satte en ett par gånger. Han knockade en. Döda. Gör yay.